varmt välkomna till Palmsundagsgudstjänst i Hagakyrkan. För nästan precis 2000 år sedan red Jesus in i Jerusalem på en åsna under folkets jubel. Min längtan med den här gudstjänsten är att Jesus ska få rida in i ditt hjärta, i ditt liv. Jesus sa i Uppenbarelseboken kapitel 3: "Se, jag står vid dörren och bultar. Om någon hör min röst och öppnar dörren, ska jag gå in till honom och äta med honom och han med mig." Gud vill att du ska bli en del av hans familj. Men det finns mycket som vill hindra oss från att bli en del i Guds familj. Till och med Guds ord kan sätta hinder i vägen. Kurt Rolleri kommer ta sig an ett av de där bibelställena som kan irritera och som stör nästan hälften av alla människor. Varför säger Paulus: "Kvinnan ska tiga i församlingen"? Vi ber. Tack för att du får lägga gudstjänsten i dina händer. Tack att du vill möta alla människor. Vi ber att varje sång och ord får öppna och beröra våra hjärtan. Amen. Och nu sjunger Ullis med team med och för oss.
Förra söndagen fastnade jag för en sång, eller egentligen en låttext. På engelska heter sången Shackles. Allt som kunde gå fel, allt gick fel på en gång. Så mycket press föll på mig. Jag trodde jag skulle förlora förståndet. Herre, jag vet att du vill se om jag kan hålla fast genom dessa prövningar. Men jag behöver att du lyfter av denna börda från mig. För jag orkar inte mer. Ta bort bojorna från mina fötter så jag kan dansa. Jag vill prisa dig, jag vill prisa dig. Du bröt mina kedjor. Nu kan jag lyfta mina händer. Jag vill prisa dig, jag vill prisa dig. Jag har gått genom eld och vatten, varit bunden på alla möjliga sätt. Men Gud har brutit varje kedja. Så låt mig gå just nu. Jag vill prisa dig. Gud, tack att du vill hela. Tack att du vill upprätta. Tack att du vill sätta människor fria. Amen. Vi ska nu få lyssna till ett vittnesbörd av Hanna Lindgren. Vad betyder tron för mig? Hejsan, jag heter Hanna Lindgren och går tredje året på Skarnes gymnasieskola. Men jag är också medlem här i Hagakyrkan, vilket också är kyrkan som jag har vuxit upp i. Och för mig har egentligen tron alltid varit självklar. Men någonstans tidiga tonåren så var det liksom mer en personlig tro. Och jag bestämde mig för att det är jag vill tro. Liksom. Men vad betyder egentligen tron för mig? Ja, först och främst skulle jag säga att det är liksom relationen med Gud som är det viktigaste. Att veta att jag verkligen alltid har en villkorslöst älskande fader som dessutom är allsmäktig. Som jag alltid kan vända mig till i vått och torrt. Vilket ger en sån enorm trygghet. Men det känns också gott att ha någon som jag kan vända sitt tack till. Så. Sen ger tron för mig i alla fall en större liksom, mening med livet. Att veta att Gud vill ha mig här. Och ja, men det finns helt enkelt en mening med livet. Och så, det ger också hopp. Eller tron ger också hopp för mig att ja, men Gud har en perfekt plan. Och att allting kommer bli bra till slut. Och hopp är väl kanske någonting man behöver extra mycket just nu. I liksom coronatider och det är klimathot och det är liksom det ena med det andra. Och så. Men sen har jag även extra familjen, får man kan säga, som tron ger. Har ju fått betyda mycket. Verkligen. Att även få dela livet och tron med andra troende i olika åldrar. Det är ju fantastiskt. Mm. Det var lite kort om vad min tro har fått betyda för mig. Så tack så mycket för att ni har lyssnat.
Jag tänkte börja min predikan med att läsa från första Korintierbrevet 14, verserna 34 till 35. Liksom överallt i de heligas församlingar skall kvinnorna tiga vid sammankomsterna. De har inte lov att tala utan skall underordna sig som också lagen säger. Om de vill ha reda på något ska de fråga sina män när de har kommit hem, för det passar sig inte för en kvinna att tala vid sammankomsten. Vad betyder det här? Kvinnan tiger i församlingen. Vi kristna idag lever inte av världen, men vi lever i världen. Vad menar Paulus? Hur ska jag kunna förkunna denna bibliska tanke när vi lever i en tidsålder där jämlikhet är en viktig fråga? Där det ständigt pratas om vikten av att det ska vara minst 50% kvinnor i ledande ställning. Men är det här en jämlikhetsfråga egentligen? Eller vad är det? Och jag tycker att det är en jämlikhetsfråga, men det är också en teologisk fråga. Kanske framför allt det. Och vad säger Bibeln i det här? Och det, då kan man hitta väldigt många olika bibelcitat som både är positiva och negativa när det gäller kvinnans ledarskapsroll i församlingen. Men det känns konstigt att idag stå i det samhälle vi lever och diskutera om kvinnor kan vara ledare i våra församlingar. Men det är en fråga som fortfarande är högst aktuell. Det har man sett om man har läst den kristna tidningen Dagen i december, januari. För 100 år sedan fick kvinnan rösträtt i Sverige. Men för 50 år innan 1921, vad det nu blir, då gav baptisterna kvinnan rösträtt i församlingarna. 50 år innan. 1945 togs skillnaden mellan kvinnor och män helt bort i frågan om tillträde till statliga ämbeten och tjänster. Men prästtjänsten undantogs fortfarande från denna reglering. Frågan gick på remiss till olika myndigheter, förbund, församlingar. Och 2/3 var för kvinnliga präster. Men från kyrkligt håll var man emot. Det berodde väl dels på rädslan att Svenska kyrkan skulle splittras, för det var väldigt olika åsikter i frågan. Men också eftersom det fanns så många citat från Nya testamentet som var tveksam när det gällde kvinnans roll. 1957 röstade kyrkomötet emot förslaget om kvinnliga präster. Men 1958 togs ändå beslutet att vi skulle ha kvinnliga präster. Och 1960 prästvigdes de första 3 kvinnorna. Men motståndet fanns kvar. Men sedan år 2000 kan man inte prästvigas i det här landet utan att man kan samarbeta med kvinnliga präster. Påve Franciscus tillkännagav i dagarna en ändring i kyrkolagen inom katolska kyrkan. Där det nu står att det formellt är tillåtet för kvinnor att inneha vissa tjänster i kyrkan. Dels lektorstjänst som har till uppgift att recitera texter eller böner under mässan. Dels fungera som akolyt, det vill säga att hjälpa prästen att dela ut nattvarden. Är texten som jag nyss läste den enda som kan upplevas vilja nedvärdera kvinnans roll i samhället och församlingen? Svaret är nej.
I första Timoteusbrevet 2, 11 och 12 står det: kvinnan ska ta emot undervisning i stillhet och alltid underordna sig. Att själv undervisa tillåter jag henne inte, och inte heller att bestämma över mannen, utan hon ska hålla sig tyst och stilla. Amen. Lite längre fram i samma brev, i kapitel 3, står det dock om församlingsledaren att det ska framförallt vara en man. Men sen kan han ha medhjälpare, och det kan vara kvinnor. Mikael Telbe, en teolog och bibellärare, författare av väldigt många skrifter om Nya testamentet, hur man ska tolka Nya testamentet. Han anser, om man läser de här verserna, att det tolkas fel i många fall. Att man läser det som det står. Att det finns mycket, säger han i Timoteusbrevet, till exempel om änkor, som i stort sett ingen kristen kyrka idag praktiserar, som det står. Han menar att texten går tvärs emot den praxis i andra paulinska församlingar där kvinnor både kunde leda och undervisa. Han menar att Timoteus skickades till Efesos för att ta itu med falska läror i församlingen. De falska lärarna betonade det andliga på bekostnad av det fysiska och kroppsliga. Man talade om att det inte fanns längre någon skillnad mellan könen och att äktenskapet hade förlorat sin betydelse. Detta tycktes attrahera en del kvinnor i församlingen. Och Mikael Telbe menar att det inte är på grund av att hon är kvinna som hon inte får undervisa, utan det är därför att hon är påverkad av felaktig lära. Det man kan ta till sig i den tid vi lever nu i är att personer med vilseledande undervisning, vare sig det handlar om kvinnor eller män, inte bör undervisa eller leda en församling. I Efesierbrevet 5, 22-24 kan vi läsa följande: ni kvinnor, foga er efter era män som efter Herren. Ty en man är sin hustrus huvud, liksom Kristus är kyrkans huvud, han som också är frälsare för denna sin kropp. Och liksom kyrkan underordnar sig Kristus, så skall kvinnorna i allt underordna sig sina män. Hur ska vi alltså ta till oss en sån här text som är skriven i ett helt annat sammanhang än vårt och som ger uttryck för en familjestruktur som är helt annorlunda än den vi har nu? Paulus levde i en tid och i ett sammanhang som präglades av patriarkal struktur. Det var husfadern som bestämde i familjen. Paulus bryter egentligen inte med detta system, men han planterar in något nytt och omvälvande. För i Efesierbrevet 5:21, versen innan de verserna jag alldeles nyss läste, så står det: underordna er varandra i vördnad för Kristus. Och det betyder egentligen att allra underst står Kristus. Han bär oss och bär våra bördor så att vi kan leva som det står i Galaterbrevet 6:2. Bär varandras bördor så uppfyller ni Kristi lag. Amen. För den som lever på världens vis ligger något förnedrande, eller i alla fall obehagligt, i att behöva underordna sig någon annan. Det anses självklart att makt är en förmån. Men att underordna sig betyder att gå in under en ordning. Och här gäller det Guds ordning. Något som Gud vill för att vi ska fungera riktigt och tjäna varandra. Och det gäller alla,
Vi ska gå in under denna ordning där vi alla är tjänare. Det utmärkande för det nya livet i Kristus är nu att man frivilligt och med glädje går in under Guds ordning. Utan att på något vis känna sig nedklassad när man underordnar sig andra. Ledarskapet är ingen upphöjd position, ingen plats för att glänsa. Ledarskapet i Guds rike är att vara den största av tjänare. Det visade Jesus Kristus tydligt när han tvättade sina lärjungas fötter. Jag ska nu läsa också från första Korintierbrevet 11, 2-12. Ganska lång text. Jag hade försökt hitta om jag kunde förkorta den, men det funkar inte riktigt, så jag tar hela. Och den handlar om kvinnorna i de kristna sammankomsterna. Jag måste berömma er för att ni kommer ihåg allt jag har sagt och håller fast vid det som jag har fört vidare till er, precis som jag förmedlade det. Nu vill jag att ni ska veta att Kristus är varje mans huvud, att mannen är kvinnans huvud och att Gud är Kristi huvud. En man som ber eller profeterar med något på huvudet drar skam över sitt huvud. Men en kvinna drar skam över sitt huvud om hon ber eller profeterar barhuvad. Det är samma sak som hon hade rakat av sig håret. För om en kvinna uppträder barhuvad kan hon lika gärna ha håret avklippt. Men när det nu är en skam för kvinnan att klippa eller raka av håret måste hon ha någon huvudbonad. En man behöver ju inte ha något på huvudet. Eftersom han är en avbild och avglans av Gud. Men kvinnan är en avglans av mannen. Ty mannen kommer inte från kvinnan, utan kvinnan från mannen. Och mannen skapades inte för kvinnan, utan kvinnan för mannen. Därför måste kvinnan på huvudet bära ett tecken på sin rätt för änglars skull. Och sen kommer vers 11. En vändning från Paulus. Och ändå, i Herren kan inte kvinnan tänkas utan mannen, och inte heller mannen utan kvinnan. Ty liksom kvinnan har kommit från mannen, så blir mannen till genom kvinnan, och allt kommer från Gud. Amen. Återigen, hur ska vi bedöma de här texterna idag? Om vi tror att Bibeln är Guds ord, så måste väl dessa texter läsas och förstås som det står. Om Gud sagt detta för 2000 år sedan, så är de väl eviga och gäller på samma sätt idag. Men samtidigt är ju samhället annorlunda idag. Maktstrukturen är en annan idag. Och tittar man i Bibeln så finns det saker som ingen nästan tycker att man kan hävda, även om det står i Bibeln. Ordspråksboken är ett sådant exempel, 23, verserna 13 och 14. Undanhåll inte pojken fostran. Agar du honom slipper han dö. Det är du som ska ge honom aga och rädda honom från dödsriket. Både att vara bokstavstrogen eller att hävda att allting kan omtolkas efter behag gör det ganska lätt att tolka Bibeln. Men om vi väljer en slags mellanväg, det vill säga att Guds ord är eviga, alltså sanna, men vi måste ändå ta hänsyn till hur världen såg ut när de skrevs. Då blir det svårare. Mer spännande kan jag tycka, men också en risk att vårt eget tyckande, världens krav på oss att följa trender, gör att vi missar att Guds ord är heliga.
Men tillbaka till kvinnan. I judisk kultur står mannen i centrum. I Talmud, den rabbinska skriftsamlingen, står det att en judisk man dagligen skall be: välsignad var det Gud som inte gjort mig till hedning, slav eller kvinna. På Nya testamentet tid fanns det kvinnor som var ledare i synagogerna, men framförallt var det män. I Talmud står det också att 2 män är bättre än 100 kvinnor. I den grekisk-romerska kulturen hade mannen en liknande roll. Kvinnan var helt underordnad sin far eller sin man. Givetvis måste synen på samhället, på kvinnan och mannens roll på den tiden, påverkat författarna av Bibeln. Jesus växte ju upp med den bilden av mannen och kvinnans roll. Därför blir hans sätt att bemöta kvinnor så revolutionerande. Men hur ska vi då förstå? För det står ju att kvinnan skall tiga vid sammankomster. Det ingår i ett stycke som gäller ordning vid kristna sammankomster. Och i vers 33, versen innan de jag läste, så står det att Gud är inte oordningens Gud utan fridens. I Korint användes de andliga gåvorna flitigt och skapade tydligen oordning under gudstjänsten. Detta ville Paulus råda bot på. Paulus var inte emot att kvinnor skulle tala under gudstjänsten. Det såg vi ju i första Korintsebrevet 11:5 som jag nyligen läste. Men en kvinna drar skam över sitt huvud om hon ber eller profeterar barhuvad. Alltså, kvinnor kunde både be och profetera. Det fanns inga krav på att kvinnorna skulle vara tysta under gudstjänsten. Paulus påpekar även att män ska tiga under gudstjänsten ibland. Det står i första Korintherbrevet 14:28. Finns ingen uttolkare skall tungotalaren tiga vid sammankomsten. Och tungotalarna var ju män. Det finns de som menar att Paulus uppmaning att kvinnan ska tiga berodde på att diskussioner och frågor störde gudstjänsten. På den tiden satt ofta kvinnor och män tillsammans i synagogerna. Den mannen som höll i undervisningen kunde då bli avbruten av folk som ställde frågor. Och det var ofta kvinnor, eftersom de hade fått mindre undervisning än männen. Men texten är svår att förstå. Det är svårt att vara säker på vad som är orsaken till Paulus uppmaning till kvinnorna. Men jag tror inte, om man läser verkligen allt som är skrivet, att Paulus kan ha menat att kvinnorna absolut inte fick tala under gudstjänsten. Däremot skulle de inte störa gudstjänsten. När Paulus beskriver förhållandet mellan man och kvinna, som det står i första Korintherbrevet 11:7. En man är en avbild av Gud, medan kvinnorna kommer från mannen, utgår han från första Mosebok 2:18. Där det står: Herren Gud sade, det är inte bra att mannen är ensam, och så skapade han kvinnan av mannens revben. Här väljer Paulus ett av de 2 skapelsetexterna som passar hans argument. Men läser man första Mosebok 1:27, då står det: Gud skapade människan till sin avbild, till Guds avbild skapade han henne, som man och kvinna skapade han den. Hur går det här ihop? Återigen uppmanar Paulus kvinnan att underordna sig mannen. Men Paulus verkar ju inte tycka riktigt så, om vi går tillbaka till det jag läste från första Korintherbrevet 11, verserna 11-12. Där han skriver: och ändå,
I Herren kan inte kvinnan tänkas utan mannen, och inte heller mannen utan kvinnan. Ty liksom kvinnan har kommit från mannen, så blir också mannen till genom kvinnan, och allt kommer från Gud. Amen. Paulus texter om relation man och kvinna och vilken position hon hade vid gudstjänsten visar att han delvis stod bakom den då rådande synen på relation man och kvinna. Men han också hade ett nytänkande. För det finns många kvinnor med framskjuten position i Paulus texter. Till exempel Priska, hon som var nära medarbetare till Paulus både i Korint, Efesos och Rom. Hon undervisade tillsammans med sin man, och de ledde tillsammans en husförsamling i Rom. Kan man läsa Romarbrevet 16:3. I Romarbrevet 16:7 står det om en annan kvinna som heter Junia som tjänade som apostel. Och tittar man i de paulinska breven och apostlagärningarna så räknas det upp drygt 90 medarbetare till Paulus, och en femtedel av dem var kvinnor. Jesus hade också kvinnor nära sig och de 12 apostlarna. Kvinnor som var hans medhjälpare. Det kan vi läsa i Lukas 8, 1-3. Därefter vandrade han från stad till stad och från by till by och förkunnade budskapet om Guds rike. Med honom följde de 12 och några kvinnor som hade blivit botade från onda andar och från sjukdomar. Maria, hon från Magdala som 7 demoner farit ut ur. Johanna, hustru till Herodes förvaltare Kusas. Susanna och många andra som alla hjälpte dem med sina tillgångar. På många ställen i Bibeln kan man läsa om hur Jesus uppmärksammar kvinnor på ett annat sätt än vad som var vanligt på den tiden. Han såg kvinnan. Matteus 14 står det om den kananeiska kvinnan som bad att han skulle driva ut en demon. Och då svarade han: kvinna, din tro är stark, det ska bli som du vill. Han såg den kvinnan. Matteus 9 om kvinnan med blödningar. En kvinna som man på den tiden inte skulle ha något som helst samröre med. Hon rörde ju vid Jesu mantel därför att han trodde att hon skulle kunna bli hjälpt av det. Då säger Jesus: din tro har hjälpt dig. Och från den dagen var hon frisk. Han såg den kvinnan. Matteus 26 om kvinnan med balsamflaskan som smorde hans fötter med dyr olja. När lärjungarna kritiserade Jesus svarade han: sannerligen, överallt i världen där evangeliet förkunnar skall man också berätta vad hon gjorde och komma ihåg henne. Jesus såg kvinnan. Johannes 4 om den samariska kvinnan som han träffade vid Sykars brunn och som han egentligen inte borde ha pratat med av många olika skäl. Dels var hon kvinna, dels var hon samarier. Och troligtvis var hon också prostituerad. Men hon var den första som han berättade för om vem han egentligen var. Nämligen Messias. Hon var dessutom den första evangelisten. För hon gick ju in i byn och berättade vad Jesus hade sagt, det glada budskapet. Och det ledde till att människor kom till tro. Kvinnor lyfts fram i slutet av evangeliet. Vid korset på Golgata fanns det inte många lärjungar kvar i slutet. Johannes står nämnt, men i övrigt de som nämns är kvinnor. Hans mor, hennes syster, Maria som var gift med Klopas och Maria från Magdala. De första som kom till graven och såg att han var uppstånden, det var kvinnor. Och de var också de första att sprida glädjebudskapet att Jesus var uppstånden.
Jag vet inte om det jag har sagt nu på något sätt gjort det lättare för dig att förstå bibelcitaten som jag har tagit upp. I vår församlingsordning står det att vi tror att Bibeln är inspirerad av Gud och därför fullkomligt sann. Men vi måste försöka förstå vad Gud vill säga, och då måste vi förstå sammanhangen och helheten i texterna. Därför är det så viktigt att ha bibelstudier, att hjälpas åt att förstå texten. Vi får inte vara rädda att ifrågasätta texter som vi inte förstår. Bara genom en öppen diskussion och lyssna på andras tankar och funderingar kan vi få en tro som håller. I alfakurserna så sa vi alltid att ingen fråga är för dum för att ställas. Så om man läser Paulus skrifter och tittar på hur Jesus handlade, så blir det väldigt svårt att ställa sig bakom orden att kvinnan ska tiga i församlingen. I och med Jesus död och uppståndelse inträder en ny ordning. Och där har vi portalcitatet från Galaterbrevet 3:26-28. Alla är ni nämligen genom tron Guds söner i Kristus Jesus. Är ni döpta in i Kristus har ni också iklätt er Kristus. Nu är ni inte längre jude eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Alla är ni ett i Kristus Jesus. Amen. Halleluja, prisad vare Herren. Låt mig be. Jag tackar dig, Herre, för att du har skapat oss till din avbild. Tackar dig för att vi har fått helig ande för att leda oss, hjälpa oss att tyda och förstå din text. Vi ber att du är med vår församling framledes, hjälper och stöttar oss och leder oss på rätt väg. I Jesu Kristi mäktiga namn. Amen. Vi tar en stund i bön tillsammans. Om du känner att det här fixar jag inte själv, då kan du skicka in ditt bönämne till mejladressen som kommer upp i bilden. Under våra böner så sjunger teamet med och för oss. Jesus, stor är din trofasthet.
Stor är din trofasthet, Jesus, stor är din trofasthet, Jesus, stor är din trofasthet. Alla dagar är du med. Tack far för den här stunden. Tack att du har mött. Tack att vi får lägga allting i dina händer. Tack att du har vunnit seger. Tack att du är kungars kung och herrars herre. Tack att du kallar oss för vänner. Vi bara lovar, vi prisar dig, vi ärar och upphöjer ditt namn. Amen. Vi börjar närma oss slutet på vår gudstjänst. Och det ligger någonting framför som jag skulle vilja påminna lite om. Ikväll så är det årsmöte på Elimkyrkan. I påskveckan så är det andakter på YouTube från och med onsdag kväll till annandagen. Förutom på påskdagen, då är det uppståndelsegudstjänst. Varmt välkommen att ta del av de här tillfällena. Du som har varit med och lyssnat, vill du vara med och bidra? Swish-numret kommer strax upp på skärmen under sista sången. Men innan dess så vill jag be välsignelsen tillsammans med er. Herren välsigna oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Jag kan.
Next year in Jerusalem, we always say, Messiah will come. It's always the same. Sometimes it seems so far away. He picks up that man's ear. And he puts it right on his head. Like it always been there. You know the sound a wave makes after it hits the shore? And how quiet it gets after a few seconds? That was Jesus. When he spoke, it was like a rolling wave. I did something I had not planned. I covered his feet with my hair, washing them with my tears. I had no choice. He was Messiah, worthy of anointing.